Ni som kommer att titta snett på er alls, ska jag säga. Den första låten vi spelar här ikväll, jag vet inte om ni har hört den förut, den heter What You Were Made For. Någon som har hört den? Ja, två. Ni hör ju, det är min nya singel. Vilken succé, hörni. Det har gått som tåget. Men jag ger mig inte, ska jag säga. Jag kommer fortsätta släppa 80-talsmusik. Och till slut så kommer ni gilla det. Eller hur? Bra. Men jag tänkte, eftersom det är så speciellt här på pappas för mig, så ska vi spela en ännu osläppt låt. Men på tal om det här 80-talstemat. Den här låten handlar nämligen, är det okej först och främst? Eller vill ni att vi går vidare i kommen? Nej, vad bra. Den handlar nämligen om mina kvällar bland frifräsarna här ute på stranden. Hej på er förresten. Vansinnigt många där ute. Det är otroligt kul att se. Mina kvällar som 16